Nu ska vi prata om fästingar. Det ska vi göra, för en kartläggning visar att fästingar kan bära på så många som 7 olika borreliasorter. Ja, låter inget bra. Anders Wallensten, hjärtligt välkommen. Tack. Kan man se på en fästing om den är borrelia besmittad eller inte, om man kollar på en? Nej, det kan man förstås inte. Så nej, hur ska man skydda sig då? Allmänt mot alla fästingar? Allmänt mot alla fästingar är det ju enkla råd som att framförallt hålla koll. Man kan ofta plocka bort dem när de börjar krypa på kroppen, om de tar sig upp på kläder och så, om man tittar lite. Men efter dagens slut och varit i skog och mark, titta över kroppen innan du lägger dig och på barnen och sådär. Jag tänkte fråga, om du då hade en fästing som kröp och så såg du att den inte bara på borrelia, då kan du krypa vidare. Hade du resonerat så? Jag hade nog hanterat den fästingen lite annorlunda än om jag visste att det var en borreliafästing. Så pass. Men man kollar igenom, har man en hund med päls så kollar man igenom. Men det är inte alltid man hittar alla fästingar. Nej. Så ibland så biter de sig fast. Ska man ta dem direkt? Så snart som möjligt, absolut. Som möjligt. För att just borrelia tar ett tag innan det överförs från fästingen. Så där har man ett tidsrum innan, där man kan plocka bort den utan att bli infekterad, även om borreliafästingen hade. Vi har ju lärt oss att fästingarna bär på i alla fall en sorts borrelia och TBE bland annat. Ja. Men är det så att den blir bärare av fler och fler virus? Nej, jag tror att det här är snarare att de metoderna att upptäcka och skilja mellan arter har blivit bättre, så att man kan med vetenskapens hjälp då särskilja arter som man tidigare inte kunde. Men däremot så finns även olika borreliaarter kan ju spridas över världen också, så att det kan ju tillkomma fler, för det finns fler runt om i världen. Blir man sjuk av alla? Jag tror att det är också något som är svårt och som man inte vet riktigt idag exakt om det skiljer sig i symptom och liknande mellan de här. Men för den enskilda patienten så är det nog inte så stor skillnad, utan viktiga är ju att ta bort den så fort som möjligt och undvika att få fästingar. Mm. Man brukar ju säga att i någon sorts kedja så har alla arter någon gör nytta på något sätt. Men fästingen har man ju svårt att se vad för nytta de gör. Har du kommit på något? Nej, jag har inte heller kommit på någon. Det är bara elände med dem. Jag hörde någon radikal jägare som sa att om man sköt av stora delar av rådjursstammen så skulle det bli av med det här problemet. Ja, det tror jag inte. Jag tror visst, rådjuren är en del i ekologin för fästingar, men de klarar sig på ställen där det inte finns rådjur också, så att de skulle nog inte försvinna. Ja, det blir skönt att höra. Vad gör man om man har en fästing? Råd? Ta bort direkt? Ja, ta bort direkt. Använd en pincett eller fästingborttagare och dra rakt ut. Gör inga krusiduller, bara rakt ut, så att du försöker få med hela. Greppa så nära huvudet som möjligt. Om det sitter, man tycker att nej, det är lite svart där, vad gör man då? Vänta till dagen efter så har det svullnat lite. Då brukar man kunna plocka bort det sista. Men framförallt så ska man ju sen hålla lite koll. Är det så att man får ett utslag på det området efter några dagar eller en vecka eller så, eller även lite längre, så, och det blir större än 5 kronor brukar man säga, så ska man nog gå och kolla det hos husläkaren. Ja. Och skulle man få symptom efter att fästing bett och muskelvärk och feber och huvudvärk och sånt, då ska man ju också söka, särskilt sommartid då, om man misstänker att det kan vara det. Om man hittar en sån här fästing som har ätit upp sig, om man säger så, fått den här härliga gråa bakdelen, ska man omedelbart kasta sig över en antibiotikakur då? Nej, alltså den behöver ju inte, den sannolikheten att den är smittad är inte större än någon annan som du inte har sett, men nej, ta bort den och släng bort den. Riktigt. Ja, de blir äckliga, ja, riktigt obehagliga. Det är ofta de som ploppar av sig själva sen också, när de är inte som en stenkula. Fortsätter de leva då? Ja, alltså de behöver äta blod för att komma till nästa stadium. Så först, de första, och det är det som är lite av problemet med fästingar, att från början är de väldigt små. Mm. De kallas nymfer och larver och så. Och då är de svåra att se. Men sen så blir de som vuxna, de hade vi nog upptäckt, för de är ganska stora. Ja. Så de brukar man inte bli biten av så ofta.